Aquí te firmo con mayor. Gracias.
Nästa station, Iggesund. Iggesund. Där syns det inte. Tjena. Som tog med sig tillbaka, så jag var aldrig att lämna mig. Ja, du, det var någon som satt där i rummet bredvid. Mitt emot, där hämtade jag. Så hon visste var de var någonstans. Och sen lotsade mig bort i rummet och låste upp. Sen gick hon tillbaka. Ja, jag tog aldrig mycket ner.